Ja, Josef Rabi, hur känns det att höra fansens glädje här efter en seger? Nej, men det är jätteskönt såklart. Det där man gillar, det där man längtar efter. Det har vi längtat efter i över en månad nu. Vi har inte haft någon hemmamatch på ett tag nu. Två bortamatcher och en träningsmatch på Kanalplan. Så att vi har längtat efter det här och det är jätteskönt att få fira med fansen nu. Vilken pris var matchens lirare där? Var det en solstol du fick eller vad var det för något? Ja, jag tror det var en solstol. Ingen aning, jag har inte kollat på den ordentligt, men jag ska vila på den där ett jävla tag. Mål idag igen, känns som att du verkligen har hittat formen. Vad känner du själv om ditt bidrag just nu? Nej, men det är klart det känns jättebra. Känns som att det rullar på bra. Mina medspelare får mig se mycket bättre ut på plan. Vi har varandra bättre, allt funkar bra och det bara fortsätter på samma sätt. Ni hade ju 2-0 i pausen, reduceringsmål. Han ni blir oroliga eller hur skönt var det att se Tess avsluta och hitta nät i slutet? Det är klart att man blir orolig. Det blir att vi får ligga lågt och det är 10 minuter extra tid, 9 minuter. Så att det blir tufft, det är jobbigt, men det är bara att kämpa på som vi gör. Samma sak som Sirius. Bara kämpa på. Jag hade ett läge där jag kunde göra mål eller passningen borde vara bättre. Sånt som händer, men Tess gör mål och vi vinner säkert. Nästa gång skjuter du där istället om du får det läget? Ja, det gör jag fan. Ärligt, du ska få fira med fansen. Slutligen bara, liksom, hur mycket blickar ni uppåt just nu i tabellen? Vad sa du? Hur mycket blickar ni uppåt i tabellen just nu? Ja, vi tar det som det kommer. Det är klart att vi vill upp. Så att vi kommer göra allt för att gå upp och vi kommer göra allt för att vinna varje match. Tack så mycket. Tack.